Lite rolig det jag kom på är att de har ju sådana här husband på spåret och sånt där. Och jag tänkte att om man någon gång skulle starta ett husband så skulle man helt klart döpa det till Husband. Husbandet Husband. Och då blir det liksom husbandet husband. Och det stavas ju på samma sätt. Jag hade en hel sån här bok skrivna full med bandnamn på den tiden. Faktiskt som jag tänkte om man skulle ha ett rockband. Där jag skrev upp alla möjliga förslag liksom, och idéer till saker som man skulle kunna heta. Och alla möjliga grejer. Surface tyckte jag var det coolaste. Ja, det är december nu i alla fall. Och jul, senare månader. 9 december, nu idag. Jag tänkte att jag tar en liten vlogg igen nu på en fredagkväll. Och pratar lite. Det var någon månad sedan igen. Jag sa tidigare att jag skulle ta mig någon gång i månaden. Bara snacka lite om det senaste, lite med mellanåt. Jag vill igen. Ja, i jul senare den här månaden. Först är det ju Lucia om några dagar. Det är väldigt vackert att titta på. Jag har sett det här flera gånger. Eller ja, några gånger live i alla fall. Eller vad man säger. Det var på ett ställe jag praoade. En gång till exempel så. Jag har nog sagt en annan gång i samband med Lucia. Men det var att jag kom in där. Och helt plötsligt och lussade. Sen och då gick man själv ner en våning. Eller om det var upp. Det kommer jag inte ihåg, men för och så såg man det en gång till från den våningen. Och det var ganska kul. De släckte ju ner i de här lokalerna då. Och så kom de här Lucia-tåget in med ljus och sånt där. Det var väldigt stämningsfullt. Jag även sett det i stan för ett antal år sedan. Det var 2007 tror jag ungefär. Och då var de på mitt inne i stan, någonstans på någon gata. Kom det Lucia-tåget, så folk stannade till där och jag också. Tittade på det här, det var väldigt vackert. Ute och se också. Snöade en dag och så. Alltså. Kommer ihåg, det var väldigt vackert ju också. Men det är ju det då. Som några dagar från och med nu alltså. Och det kan man ju se på tv. Tidigt på morgonen. I alla fall när det gäller filmer. Jag har i alla fall, jag såg den här Airport en dag också. Som fortsättning på den förra filmen. Jag snackade om de här 70-talsklassikerna. Jag såg faktiskt den här Airport. Som handlar om en flygplats istället och ett flygplan. Också en sån här 70-talsfilm. Jag har sett Sagan om ringen också. Såg jag en kväll. Och den har vi sett många, många gånger förstås. Den också, det är ju sån här film som Star Wars som man bara kan se om gång på gång. Tycker jag som liksom aldrig blir gamla. Eller man kan verkligen se om dem hur många gånger som helst. Så det gjorde jag igen den här Sagan om ringen. Och jag tycker ju den första då av de här filmerna är bäst. Det var... Jag såg den här som ung vuxen första gången med Sagan om ringen, filmatiseringen alltså. Och de är ju riktigt bra de här alltså tycker jag. Men jag har läst i böckerna betydligt tidigare än så. De som har sett filmen men inte läst böckerna så rekommenderar jag starkt att läsa då. Sagan om ringen böcken också av Tolkien. En annan grej jag gjorde en kväll. Jag sökte igenom de här äldre inspelningarna om min musik. Jag hittade det här. Jag har kvar de här också i kartongen på vinden. Liksom. Olika grejer från min barn och ungdom. Och då hittade jag det här inspelningen som jag gjorde som i sena tonåren. Det Lighthouse Thoughts-bandet som jag kallade det. Och det här var då ett band som, det var här jag började med stämsång faktiskt. Då. Det var väldigt lugna låtar på både akustisk gitarr och piano som jag spelade på den tiden. Och så hade jag liksom mixat över min egen röst så att det blir två upplagor av sånger då. Och sjöng i stämmor första gången. Under the Cherry Tree hette en låt till exempel som jag hade lagt på där på och börja med det. Det är lite samma stil som den här Somewhere Safe då, som ligger uppe också i musikmappen. Som när jag började spela sådana här stämmer då. Tänk i alla fall med musik att det är bättre. Det är bra att lyssna på alla möjliga sorters musik. Att få lite perspektiv på vad det finns olika musikstilar. Och inte bara låsa fast i en och samma stil. Det är det jag försöker göra också. Det är ju rock som jag mesta alltid gillat. Och rock'n'roll helt enkelt. Och rundliggande genre. Men jag försöker verkligen att hitta andra. Man hittar andra grejer då på YouTube och så där hela tiden liksom som är väldigt fina grejer och klassiskt och jazz och alla möjliga andra genrer och P2 har väldigt fin musik också och klassisk förmiddag
som det heter. Man kan lyssna på. Men jag gillar ju, jag älskar ju som sagt musik då rent allmänt. Och försöker hela tiden upptäcka nya grejer. Jag tycker det är jättekul när man gör det också. Och jag insåg i alla fall också med den här Daft Punk. När jag snackade om de här snyggaste musikvideorna och sånt där, så hade jag med Daft Punks One More Time och sånt. Men jag tycker den här Digital Love är en fantastisk video också. Med dem som jag hittade nu. Och vad nu först jag insåg att det här är ju en film faktiskt. De här musikvideorna med färgglada liksom anime-videorna, även anime-stilen. Det är en film faktiskt från deras andra studioalbum, Discovery. Det är ju tecknade då filmer till varje låt här. Men det hänger ihop i en film. Den här Interstellar 5555. The Story of the Secret Star System. Så man kan se hela filmen med alla låtar. Man har ju sett de flesta av de här musikvideorna. Men det var ju den här One More Time man såg första gången. Men som sagt den här Digital Love. Väldigt vacker video också. Både musiken och tecknarstilen och snöfilmen som jag tog då i alla fall. Tänkte jag skulle dokumentera snön. Jag känner som så att jag missade det mesta snöfallet med bara en dag. För dagen efter det här jag filmade på helgen där så var det mycket mer snö. Jag skulle ha väntat bara en dag så hade jag fått med ännu mer alltså. Men det var mycket för att vara här i alla fall. Där i Stockholm det kommer mer också antagligen senare vinter. Men ja, det var mer dagen efter då, men det här töar ju då. Liksom ganska, nu har vi fått ett väldigt tungt lager här nere i Stockholm igen. Det är sån här pudersnö som man brukar kalla det. Det bara ser ut som man har liksom sockrat över. Det är helt ut ett tungt lager mjöl av det här. Men det smälter ju ganska snabbt igen. Men det är ju vackert när det är så här mycket. Och det, jag vet inte, det blir både tyst. Liksom man hör ju inte bilarna alls på samma sätt. När de kommer förbi på vägen så är det så mycket tystare liksom av snöunderlaget då. Så det är ju pluset då också. Och plus att om man är i den åldern som liten kan man bygga som sagt snöskulpturer och snögubbar och sånt där också. Och jag även ihåg en sån här reklam en gång för läsk. Läskreklam och det var i alla fall tror jag. Det var sån här jätte så mycket snödriv längs hela vägen någonstans i alla fall. Något nordligt klimat och mörkt också. Hela gatan var bara helt täckt av snö, jättehög sån här snödriv, ungefär den där som mormor som man har ett kort på när hon stod bredvid en snödriva som var mycket mycket högre än henne själv, som hade liksom skottat upp då. För det var så var det där i Norrland faktiskt på den tiden och kanske förmodligen fortfarande vissa vinter också, att det är enorma sådana här snövallar och snödriv. Men i vilket fall så den här reklamen då som jag såg, så var det en äldre man som gick förbi med sin hund då, ute på kvällen i mörkret i de här kvarteren med massor med snö, sådana enorma snödriv. Och helt plötsligt så när han stod och rastade så var det en dörr som öppnades ifrån den här snödriven. Då insåg man att det var en bil under hela den här stora snödrivan. Och där kollade en kille ut och liksom låg och nickade till och tog ut några läsk från snödrivan. Där satt han inne med några tjejer i den här bilen och lyssnade på hög musik. Och sen stängde han bara dörren igen så då såg ut som en vanlig snödriva igen. Så stod när äldre mannen var och tittade på det här dörren. Han hade just sett där egentligen att en snödriva innehåller det här. Och sen fortsatte han bara att gå med hunden i en lugnt. Det var ganska roliga reklamer där på den tiden. Alltså det var någon sån där reklam tror jag för posten för länge sedan, 1999 ungefär. Också. Och det var två äldre män som båda var sura på honom. Det var väldigt glesbygd i alla fall. Och så sa han när det liksom, tjenare Andersson, kom den här postbäraren. Tjenare Andersson, hur är det? Råvars, sa han liksom. Ja, har du sett Persson på sistone då? Ja, han kommer förbi någonting och hälsa på det. Nej, han är för fin för att hälsa. För fin för att komma och hälsa på någon gång. Det kan ju hälsa honom, sa den här mannen. Och märkte att han var arg på det här. Och så kom han till den här Persson sen på samma runda som bodde kanske flera kilometer bort. Hej Persson, hur läget? Sa han, fan var ännu sur den här mannen. Du hälsar på Andersson i dagarna. Han vill att du hälsar på honom, sa den här postbären. Och så ler den här mannen liksom. Sen får man se att de sitter med varandra i det här huset. Jag tror det var posten, men jag är inte riktigt säker. Försökt hitta den här reklamen då. Man hittar ju flera av de här
reklamsnuttarna igen som är väldigt roliga. Men den här hittar jag inte då. Det fanns en från den där AMF pension tror jag det var, när en sån här man sitter på taket på Fyrverkarbackenhuset och trummar också. Och så den där Vasakronan reklamer och gör om hela det där kontoret. Det var ganska roliga också. Många sådana här reklamer som jag tror Norrlands guld, det är kul, och sådana här hårdrocksband kommer in på den där puben. Spelar de, blir rädda för dem, och sen spelar de någon sån här lugn dansbandsmusik. Och så dricker man Norrlands guld och säger den klassiska slogan till det här. Det var väldigt kul den också. Men det går ju att hitta då, många av de här, fast tyvärr inte alla som man söker. Men angående den här snön i alla fall, så finns det ett avsnitt av Mumindalen där de här sov ju oftast då från november till april, Mumintrollen. Det var liksom det som var idén då, att de gick i det. Men det finns ett uttryck när Mumin vaknar och upplever vintern och snön, då vaknar för tidigt i idet. Och så idet så träffar den här lilla My då, och går ut med henne i snön i vinter, som också har vaknat, och de upplever saker. Går till det här lilla badhuset som en annan bodde i på vintern, som de insåg också. De hade aldrig upplevt, och hela deras höga hus var helt täckt av snö, och Mumin klättrar ut på den här repstegen då. Man hade aldrig upplevt det här med vinter innan, för att de brukar sova hela tiden. Men den är trevlig, den här Mumindalen också. Jag gillar den. Min favorit här är den här snusmumriken och snäll och annorlunda och går sin egen väg och sånt, och behöver inte folk, han är gärna med de här människorna, men han vill ofta vara för sig själv och så, och går iväg och på sina vandringar varje vinter så går han söderut. Men det var ett fint avsnitt i det här i alla fall, när han vaknar upp på vinter. Jag kollar ofta på de här videorna från olika länder och städer och Gibraltar. Verkar väldigt vackert. Det är också häftigt. Omgivande. Det här är ju då precis bara över sundet till Afrika. Så att det är väldigt nära då att åka över dit också till Marocko. Och där uppe på den här Gibraltar-klippen då, på Spaniensidan. Det här är ju brittiskt. Alltså Gibraltar är liksom samma affär då som i England. Men uppe på den här Gibraltar-klippan verkar det väldigt häftigt. Förutom att man ser då bort till Afrika, man ser ju faktiskt Nordafrika, toppen av kontinenten. Så är det även de här aporna som har klättrat omkring då på klipporna. Det är väldigt vackra videor därifrån också, med det här berget och flygplan som kommer där under och landar på landningsbanan. Det ser väldigt fint ut där också. De snörikaste vintrarna jag upplevt där i huvudstaden på senare år, eller ja, sen jag blev vuxen. För att få någon vårvintern 2005 var det väldigt mycket snö. Där i februari någon gång. Och även nyårsafton 2005 var det enormt mycket snö. Där. I kontrast så var det 10 plusgrader på julafton 2006. Och då var det verkligen varmt alltså. För att vara den tiden i alla fall. Men det är olika som sagt. Olika år. Vissa gånger har det snöat i april. Och andra gånger har det varit så att man gått i t-shirten tiden på året, så att det är väldigt annorlunda. Men som sagt, det är december nu i alla fall, och får se hur det blir med snöläget och sånt där. Och med ett annat. Vi hörs igen. Jag tänkte att jag bara ska ta några ord igen här på fredag kväll som det är nu. Och trevlig helg allihop. Och vi hörs igen.